Jag är väldigt relationsskapande. Jag är väldigt glad. Och sen är jag väldigt, jag tycker det är roligt att pröva på nya saker. Uppfinningsrik. Hon hittar på mycket egna lektioner och det inspireras jag utav. Att jag också vill vara en pedagog som går lite utanför det traditionella, vad ska man säga, materialet man jobbar med i skolan. Vi ska börja fortsätta med våran stjärnhimmel. Vi ska titta på en app där jag ska visa er hur det ser ut precis här och nu uppe i himlen, uppe i rymden. Kommer ni ihåg målet med lektionen? Benjamin? Vad vår galax heter. Vad våran galax heter. Det flippade klassrummet. Det är ju det omvända klassrummet att starta en tankeprocess. Oftast är det nu i hemmet den startas. Jag kan ha en genomgång inspelad eller jag kan ha en text uppe som gör att barnet börjar reflektera. För det här är ju delar av våran galax. Bra, bra, bra. Här ser ni. Här har vi våra måne, här har vi Jupiter. De hade en förkunskap om galaxer. Så. Och sen så går vi tillbaka, vad är det du kan? Tänkte om vi kopplar tillbaka till den här gudinnan. Repeterar lite snabbt för att de själva ska känna att kunskapen är befäst. Då ska vi ta våran exit ticket. Vi ska alltså skriva namnet på våran galax där våran planet befinner sig i. Hon ger alltid eleverna tid och det är någonting som jag också försöker ta efter. Att inte alltid måste ha, allting måste inte alltid ha en sluttid. Och att, nej men, det är ett tillåtande arbetssätt där alla elever får den tid de behöver. Ta med den funderingen ut på rast. Och så när vi kommer tillbaka så öppnar vi där. Hon är snäll och hon lär oss massor av bra saker. Och hon tar det lugnt, hon stressar inte.